Hejsan allihopa, det är Simon Lusetti. Oj, nu driver jag loss ett snöre från mina byxor. Eller snöre, det är väl en tråd heter det kanske. Jag har läst igenom kommentarerna på min video där jag frågade er om vad ni ville att jag skulle göra för typ av videos. Jag vet inte om ni har sett den eller om ni kommer ihåg den, men jag släppte den för ett par dagar sedan. Jag såg i alla fall att det var många som inte skulle göra mer ritvideos. Därför tänkte jag då att jag skulle, jag gör en sån helt enkelt. Och to spice it up så gick jag ut på min Snapchat och bad er skicka in förslag på vad jag skulle rita för någonting. Och då har jag fått lite förslag här. Jag tänkte det blir roligt om ni bestämmer vad jag ska rita. Jag ska bara hämta ett bord. I will be back. Så någonting. Pennor, papper. Då ska vi se här. Emilie kan säga att jag ska rita en häst. Och säga att jag är bäst. Tack så mycket. Jag ritar en häst då. Okej. Tänk att fan hästar är ju svårt att göra ju. Men den ska ju ha ett. Oj, den här pennan var jättedålig. Den behöver ett öga. Så någonting. Ja, och sen så, vad har de sen? De har ju öra har de. Det är samma år som det är på väg att bli en åsna nu. Men jag har inte kommit så långt. En mule, eller vad heter det? Vad heter det på hästar? Den har de ju näshål. Eller, ja. Wow, det är verkligen på väg att bli en åsna istället. Det var ju inte meningen. Oj, nej, nu ser den retarded ut. Jaha, okej. Ja, det här blir ju inget bra. Hur ser manen ut? Ligger den ner? Det gör den va? Är den lång? Går den i ansiktet på dem eller går den bara bakom öronen? Jag har kommit så här långt. Ja, det går lite svagt. Men jag får ha lite så här. Håret går liksom... Håret. Manen går liksom ner så här i armstucket. Och sen så går det även... Så här ser det ju inte ut. Skitsamma, det blir bra. Jag vill aldrig rita ett hästar för. Och så... Så typ. Det är en häst. Typ. Hoppas du blir nöjd med den, Emilia. Ja, ta min häst då. Jätteroliga videos. Och tack. Att du ska rita är Disney. Rita Disney? Hur fan ritar man Disney? Vad är det, Walt Disney? Okej, men jag kan rita en Musse Pig. Det är ju bara två öron och liksom, ja. Då har ni två sådana runda ögon. En nos. Den är säkert större än det där. Visst har han en sån här? Visst har han en nos? Ja, men det har han väl. Jag måste köpa nya pennor också för man börjar fan ta slut. Det är ju jobbigt. Bra pennor är så jävla dyrt. Det är en tråkig sak att köpa. Så om det finns något pennföretag där ute som vill skicka pennor till mig. Be my guest. Jag behöver riktigt bra pennor. Jag tycker det är så svårt att köpa pennor. Jag köper bara sådana vanliga... Relativt billiga skittuschpennor typ. För att jag vet inte vad som är bra. Ja, nu blir en av lite snett här, men det gör ingenting. Så det kan man jämna ut, för det är ändå svart. Så det är ju... Vad har han på sig? Har han visst har han hängslor, eller har han bara byxor? Han måste väl ändå ha hängslor väl. Varför har han hans knappar då? Jo. Och sen så har vi då två ben. Och så har han jävligt stora skor, har han det? Nu blir det lite skevt där. Ja. Han har händerna lite bakom kroppen, men det gör ingenting. Okej, nu måste jag bara hämta en tjock svart penge. Jag är ett snart box. Alltså jag har egentligen för dåligt tålamod för att tycka om att rita. För att jag... Sånt här ger mig typ ångest att jag måste färglägga nu. För det tar ju sån jävla tid. Varför ritar jag typ inte Pluto istället om någon? Då hade det inte varit någonting att färglägga. Musse Pig! Nej, oj! Det blir en spökmusse Pig på pappret under. Fan då. Här är den i alla fall. Jag hoppas att du blir nöjd med detta. Hoppas att du blir nöjd med detta, Julia. Jag ska rita Therese Lindgren och hon är en boss. Okej. Okay. Jag tror inte bara på att rita tjejer för att jag vet inte varför jag tycker det är så svårt. Men jag har svårt att få till håret och såna grejer. Det blir liksom inte bra. Och två så är jag jättesvårt att rita personer. Så att det här blir mycket spännande. Therese Lindgren och hon är en boss. Alltså, jag är ju inte bra på att rita med... Alltså Therese, om du skulle säga det här. I'm sorry på förhand. För det här kommer inte bli fint. Jag är inte duktig på sånt här. Men jag ska göra mitt bästa. Okej, okay. Hur är man en boss? Kan jag inte göra något som en queen istället? Så att de bara krona på huvudet, det är mycket lättare. Prestationsångesten nu. Ja, skitsamma, jag kör. Hon har ganska stora fina ögon, så jag börjar väl där, I guess. Så här ser hon inte ut. Ögonfransar. Nej. Alltså, nej. Nu, nej. Det här blir dåligt. Det här blir jättedåligt. Här går hennes näsa i alla fall. Ja, men nu ser hon helt derpy.
Vad händer här nu? Det här blev ju jättekonstigt. Hon ser så ledsen ut. Vad har hon varit för ögonbryn? Jag vet inte. Fan, det här var ju... Det här blir inget bra alltså. Det här blir jävligt dåligt. Jag är så, så ledsen. Så himla, himla ledsen för detta. Men nu är det liksom för sent. Det är tuff. Det är tuff. Jag kan inte... Nu fick du jättetjocka ögonbryn. Det var inte meningen. Allting blir dåligt. Ja, ja då. Det får vara så. Sorry. Och så har du en cute liten näsa och så. Hon har ju absolut inte så här tjocka, små, korta ögonbryn. Hon måste försöka rädda det här. Mada flipping katastrof. Vad har jag gjort? Det här är inte alls likt. Det är jätteolikt. Jag kör på. Oh my god. Nej, alltså. Jag vet inte vad det här är. Det här är så jävla hemskt. Alltså bilden i sig är inte så hemsk. Men alltså att det skulle vara likt Therese Lindgren är det ju absolut inte. Det här är ju fan en... Wow. Alltså ja, wow är allt jag har att säga. Det här är så jävla dåligt. Det här är så hemskt. Men jag kan ju fan inte backa nu. Nu är det ju liksom, det är för sent. När man ritar med tusch, det finns liksom ingen väg tillbaks. Utan då är man ju fucked om man fuckar upp. Jag fuckade upp. Oj, oj, oj. Alltså varje, när jag nu försöker rädda det så blir det fan bara 20 000 gånger värre. Jag försökte fixa till läpparna och nu ser det bara ut som kaos. Jag sträcker läpparna nu och det är ju tanken att det ska se ut som läppstift. Det är ju tveksamt om jag gör det, men jag försöker. Alltså det här är, ja. Herre jävla gud. Alltså det är alltid. Det är inte likt. Det är absolut inte likt. I'm so so sorry. Alltså jag vet inte vad som hände. Det var, ja, det blev fel redan vid ögonen och ögonbrynen. Och sen så följde resten bara i samma. Ja, sorry. Jag har fått in så himla mycket förslag. Jag kommer aldrig hinna rita alla dessa. Det kommer bli. Det hade varit så kul om du ritade en avokado med typ så här. Ett ansikte eller någonting. För jag ligger hemma förkyld och har ingenting att göra. En avokado med ett ansikte. Det är lite som ett päron fast. Inte alls. Lite så skröplig yta har ju avokados här. Då får man ju göra lite så skröpplor så här. Det ser lite ut som en potatis med ett ansikte. Men det där är en avokado. Den är skröplig. Och ja. Okej, okay. J-G-A-R-P Wall. Tror jag det var. För nu har jag tittat på jättemånga. Men vi ska rita en wombat. Vi ritar väl en wombat. Hur fan ser en wombat ut? Sen ser det lite ut som en ett marsvin typ. De har liksom så här stor nos. Det är lite som en blandning mellan en björn och ett marsvin tänker jag. Lite tjock och fluffig är den ju. Jag skulle säga att den är lite så här hårig och fluffig. Jag tänker att den är väldigt fluffig. Och sen så ser den lite ut som en så. Så. En wombat. Right there. Det är så kul med alltså att jag ska rita dem. Alltså jag kan inte rita er. Jag kan inte ens rita Therese Lindgren. Hur ska jag kunna rita av er? Jag säger att jag kan få till en till grej. Okej, rita en katt skrev Ida Carolina. I can do that. Jag ger den här också lite så stora ögon. Lite rädd ut. Och sen så ska vi ha en nos. Den har ju massa päls. Jag tänker att jag ritar massa småstreck. Det kan jag ge ett tips till er som vill lära er rita typ. Eller i alla fall om ni vill lära er rita typ så som jag ritar saker. Mycket småstreck, det är hemligheten. Alltså för mycket detaljer typ. Det behöver inte vara fina detaljer, det kan vara sjukt slarvigt. Men bara det är jättemycket så luras man att tro. Att shit vad han har lagt mycket tid på detta. Det här är bra grejer. Det här ser snyggt ut. Det kanske det ser helt för jävligt ut egentligen. Men det är ingen som kommer att tänka på det då. För att det är liksom täckt i massa smått tjofs. En annan hemlighet är ju också att använda olika tjocklekar på pennor. För att då tror man också att, oj jävlar vad de har lagt tid här. Det ser mer ut än vad det är om man har använt olika tjocklekar på pennor. En katt. Eller något. Det skulle lika gärna också kunna vara typ en hamster eller en råtta eller något. Något nebbdjur. Men det är en katt i alla fall. Så tack så mycket till er som skickade in förslag på vad jag skulle rita. Jag läste inte kunde rita allt men det var så himla många förslag och så lite tid. Och om du tyckte den här videon var rolig att titta på får du jättegärna ge en tumme upp och lämna en kommentar i kommentarsfältet eller någonting. Ett extra stort tack till er som lämnar 5 extra kronor på att like och kommentera. Och prenumerera på den här kanalen, det gör mig så himla glad. Så får du inte annan Kings. Så ses vi när vi ses. Hej.